Nu ska vi jobba med en kort liten film som bara är 40 sekunder lång. Så vi tar och tittar igenom den först. Be a man. Vad ska vi egentligen kalla det vi har sett? Är det reklam? Är det antireklam? Propaganda kanske? Eller är det rent utav information? Ja, frågan är ju egentligen hur mycket information vi får ifrån den här filmen. Det här ska inte handla om hasch, utan vi ska titta på hur man förmedlar sitt budskap med hjälp av rörliga bilder. Nu drygt 100 år efter filmens födelse har vi blivit så otroligt vana vid och kunniga på rörliga bilder. Om de inte berättar på ett bra sätt tappar vi snabbt koncentrationen och intresset. Det här gäller naturligtvis inte minst reklamfilm. Vi omges idag av en väldig massa fler bilder än någonsin tidigare. Och alla de här bilderna uppstår ju som sagt inte av sig själva, utan tillverkas och produceras av duktigt yrkesfolk. Men hur arbetar de här yrkesmänniskorna för att skapa filmer som vi tycker är intressanta? Vi ska undersöka detta utifrån den lilla film som ni nyss såg. Det gör vi genom att närläsa den bild för bild. Vi hade tänkt att vi skulle använda yrkesfolkets fackspråk i det här programmet. Och därför börjar vi med att kort beskriva de allra mest grundläggande begreppen. De används på TV ganska ofta, men förklaras sällan. Det är viktigt att bilden bara visar det den ska, det viktigaste. Och hur gör den det? Ja, när manus är skrivet bestämmer man sig för exakt vilka bilder man behöver för att berätta historien på film. Man gör ett bildmanus som ser ut ungefär som en tecknad serie, där varje bildruta beskriver en bild eller ibland en scen. Och till dem finns noggranna beskrivningar av vad man ska ha med. Till exempel vilka möbler och prylar och skådespelarna och hur de och deras kläder ser ut. Och framförallt kanske hur scenen ska vara belyst. Man måste också veta var kameran ska stå, vad den ska visa och hur den ska visa det. Beroende på vad bilden visar och vilken funktion den har, så kallar man den för olika saker. Vi i publiken behöver veta hur det ser ut där vi befinner oss. Just därför brukar man tidigt i en scen visa platsen i en översiktsbild. Hade det här varit en långfilm i västernmiljö, så hade vi tidigt fått se en torrt öde landskap med platåberg i fjärran. Men den här filmen utspelar sig i en lägenhet. Och det här är det närmaste vi kommer en översiktsbild. Människorna i historien kan vara olika intressanta. Därför brukar de vi ska hålla på beskrivas i helbild, så att vi ordentligt förstår hur de ser ut. När människor pratar med varandra visas de nästan alltid i halvbild. Vi lyssnar bäst på halvdistans. Tänk bara på hur folk brukar filmas i intervjuer, i nyheterna på TV. Därför har vi valt att tala till er i halvbild. Men när vi behöver förstå hur en människa känner sig, eller mår, då gör vi det bäst i närbild. Där kan vi se hans eller hennes ögon, som ju är själens spegel. Om vi nu går ännu närmare, för att se en detalj eller för att göra någonting ännu tydligare, används en extrem närbild. Eller en gör-närbild, som vi säger i Göteborg. Beroende på var kameran står och filmar, det vill säga hur man visar något, uppfattar vi det på olika sätt. Det ligger till och med i vårt språk. Den vi beundrar eller är rädda för, den ser vi upp till eller emot. Och den vi föraktar eller känner oss överlägsen ser vi ner på. På samma sätt fungerar det när vi filmar. Nu befinner sig kameran precis bakom de två nyanlända gästerna som möter en kille. Kameran gör det i ansiktshöjd och rakt fram. Den är varken vinklad uppåt eller neråt, vilket gör detta till ett normalperspektiv. Precis som den förra bilden var filmad rakt fram, trots att det var nere på golvet. I den här bilden ser vi hela dramat på balkongen genom att kameran filmar uppifrån och ner, ur fågelperspektiv. För att ta den här bilden har kameran filmat nerifrån bordet där det olycksbådande askfatet står och upp mot pojkvännen som just har tagit emot cigaretten, vilket gör det här till ett grodperspektiv. Här blir alla tre deltagare i triangeldramat presenterade i samma bild. Kameran filmar som om vi vore en osynlig fjärde person som stod alldeles intill. Detta kallas objektiv kamera.
Cigaretten skickas rakt emot kameran. Det är pojkvännen som ser det här ske. Vi förstår att vi har fått låna hans ögon när vi i nästa bild får se honom ta emot den. När vi lånar någons ögon och ser ur någon annans perspektiv har vi lättare för att förstå karaktären. Det här kallas för subjektiv kamera. Vad handlar den här filmen om egentligen? Om fest, om droger, om svartsjuka. Häng ni med på det? Det går väldigt fort. Det är 28 klipp på 40 sekunder och mycket viktig information som ska lämnas så fort som möjligt. En del klipp är bara en halv sekund långa. Vi ska se på den en gång till, fast väldigt långsamt. Bild för bild. Vi ska se på hur bilderna är uppbyggda och vilken information de ger oss. När ni själva ska närläsa film så använd fjärrkontrollen och kör fram bilderna i slow motion och stanna när det behövs. Inledningen av en film kallas för anslag. Den ska tala om för oss vad filmen ska handla om. Det här är ju faktiskt ett anslag, en skylt som vi ser. Kampanjen som filmen ingick i heter svart eller vitt. Det finns ett motsatsförhållande eller en konflikt mellan de två färgerna. En sida är vit, den oskyldiga och oskuldsfulla färgen. På den sidan står ingenting. Den andra sidan är svart och det är syndens färg och mer hotfull. Och där påstår någon att hasch har ingen dött av. Det finns en motsättning mellan det påståendet och det vi redan vet om hasch och annan narkotika. Det är det här påståendet som filmen ska handla om. Orden hasch och dött står med kraftigare stil för att vi ska lägga märke till just dem. Det ligger en konflikt i påståendet. En av konflikterna har presenterats. Mer om detta strax. Nu måste vi i publiken snabbt få veta när och var vi befinner oss och varför. Vi ska presenteras för människorna och miljön. Även i långfilmer använder man oftast skyltar eftersom det spar tid. Texten i denna bild säger att vi är i Stockholm, nyår 92. Vad gör man på nyår? Just det, man festar. Vi befinner oss nere vid golvet i en lägenhet och emot oss kommer fötterna hos en kille och en tjej. De ser festklädda ut. Här står någon och tar emot dem. Han står i dörren till ett rum fyllt av levande ljus med en varm och välkomnande stämning. Det kanske är värden för festen. Vi kallar honom så i fortsättningen. Han ser i alla fall glad ut att se dem. Eller vem är det egentligen han är glad att se? Ja, hur ser pojkvännen ut att reagera på de lyssna blickar som värden ger hans flickvän? Med irritation och svartsjuka. Men hur ser flickvännen ut att reagera på världens blickar? Hon ser ganska nöjd ut och vrider på nacken för att förlänga blicken. Här har vi presenterats för en viktig konflikt i den här filmen. Problem och konflikter finns med i nästan alla filmer, annars blir de inte spännande eller intressanta att titta på. Vi ska få se ett svartsjukedrama utspela sig. Vi har här presenterats för de viktigaste figurerna i triangeldramat. Nu följer en fördjupning av berättelsen, där vi får veta mer om vad som kan hända. Kompisarna vinkar att de ska komma och sätta sig hos dem. Det står champagneglas och flaskor på bordet för att vi ska se att det verkligen är nyårsfest. Nu är scenen etablerad. Man har beskrivit vad vi är, vilka som är där och hur miljön ser ut. Paret går åt varsitt håll. Nu ser vi att de är festklädda. Han har kostym på sig och hon har håret uppsatt i hästsvans. Och hon har en lång, fin klänning. Eftersom det här är ett kärleksdrama som ska utspelas är klänningen naturligtvis röd. Pojkvännen sätter sig vid bordet med kompisarna som vi såg innan. I den här scenen kommer båda de presenterade konflikterna att utvecklas. Detta kallas för konfliktupptrappning. I bildens bakgrund ser vi hur världen står och pratar med flickvännen, men det är inte det kameran är mest intresserad av, utan vad som händer i förgrunden. Här ser vi en cigarett. Vi kan gissa att det här är en haschcigarett. Kameran följer hur den skickas från person till person för att slutligen skickas emot kameran emot oss. Och vem är vi just nu? Med vems ögon är det vi ser detta? Jo, pojkvännens. Och det här kallade vi ju för subjektiv kamera. Det blir mycket lättare för oss i publiken att förstå hur någon känner sig om vi får låna deras ögon. Vi ser saker ur deras perspektiv med en subjektiv kamera. Vi får se hur han tar emot cigaretten. Det äckliga askfatet står i förgrunden och en blekt sken blixtrar till samtidigt som en röst skriker till genom musiken precis när han tar den. Och här en kort bild av hur flickvännen och världen står och pratar i det mysigt belysta rummet. Nu vill man visa att pojkvännen röker. Det gör man väldigt effektivt med den extrema närbild som vi såg tidigare. En mun som blåser ut rök. Det räcker. Och det äckliga askfatet än en gång. Här använder man subjektiv kamera igen. Men något har hänt med den gode pojkvännen. Han har rökt. Han blir påverkad. Bilden har blivit lite sned och lite suddig. Belysningen är helt annorlunda mot tidigare.
Kontrasterna mellan ljus och skugga är mycket skarpa och paret som kameran långsamt zoomar in är belysta ovanifrån så att de skimrar i mörkret. Pojkvännen ser hur världen smeker hans flickvänns arm. Hon har fått en mycket kortare röd klänning. Dessutom har hon inte längre håret i hästsvans utan utsläppt över axlarna. Detta används ofta som en mer romantisk eller sexuell signal i film. Och så är en närbild på världens hand som smeker hennes arm. Ny extrem närbild, han röker ännu mer. Tillbaka till den första halvbilden genom maskfatet där han sitter med sina kompisar och röker. Vi får nu se att flickvännen också är ganska aktiv i den här flörten. Och här sitter pojkvännen och stirrar rakt fram med sin påverkade blick. Flickvännen visar sig ett romantiskt skimmer, kraftigt belyst uppifrån, som belysning som man ofta använder just i romantiska scener. Pojkvännen är närbild igen, där han fortsätter stirra, men ju mer han röker desto mer närgångna tycker han att de blir. Plötsligt så måste han reagera. Han reser sig, något dramatiskt händer. Vi närmar oss en uppgörelse. Rörelsen där han reser sig fortsätter och han slår nävarna i bordet. Men nu är en mer översiktlig bild där vi också ser flickvännen och världen. Han måste ju sätta stopp för det han ser. Och de reagerar på hans utbrott och vrider på sina huvuden. Det här är filmat med en objektiv kamera. Det vill säga det ser ut som om vi hade varit där. Står flickvännen och världen och kramas? Nej, de står ju en bra bit ifrån varandra. Dessutom kanske ni hinner se att hon har håret i hästsvans igen. Men i pojkvännens haschpåverkade hjärna står de fortfarande och kysser varandra. Hon med sin korta klänning och håret utsläppt. Fast vi i publiken numera vet att det inte är på det viset. Vi håller på att få en uppgörelse. Bilden är suddig och sned. Man panorerar kort med kameran, det vill säga vrider den. Ljudet har gått ner i slow motion. Det kommer en ny bild som läggs på den andra. Allting är väldigt rörigt, precis som det förmodligen är i hans huvud. Alla kommer efter för att se hur det är med honom. Han får panikångest och backar bakåt. En bild på flickvännen och hennes kompisar runt omkring som ser ut att förfölja honom. Här är en närbild på flickvännen. Man har vänt på belysningen så att den kommer framifrån och underifrån. Sån belysning använder man ofta i skräckfilm. Och därmed ser hon mer hemsk än docksöt ut. Och bilden filmad ur fågelperspektiv utifrån balkongen. Vi ser honom backa ut ganska snabbt mot räcket. Händer sträcks efter honom. Han är på väg att ramla över räcket mot bilarna långt där nere. Den här bilden är filmad med så kallad back projection. Det vill säga att en bild av Stockholm projiceras på en vägg i en studio. Man har ställt dit ett räcke som ser ut som det på balkongen. Skådespelaren kan därför lugnt ramla över räcket och landa förmodligen i en madrass någon halv meter under kanten. Det här blir också upplösningen utav dramat. En konfliktlösning som slutar med att han dör. Därmed har man också kommenterat påståendet från början utav filmen. Hasch har ingen dött av. Han dör ju inte direkt av haschet, men som en direkt följd utav att han röker. Sekvensen avslutas med att de två trianglarna, den svarta och den vita, slutas över bilden. Som en ridå för att visa att föreställningen, dramat, är slut. Men filmen slutar ju sällan direkt efter att någon har dött. Man måste ha ett slut på filmen. En avtoning som sammanfattar vad den har handlat om och får runda av. I de flesta filmer vi ser är det ett lyckligt slut. Gärna med lite kärlek och romantik och humor. Men det här är ingen romantisk eller humoristisk film. Den har ett allvarligt budskap. Därför blir det ett allvarligt slut med ett meddelande från avsändaren. Det vill säga Folkhälsoinstitutet. Som jag nämnde tidigare så är det otroligt viktigt med problem, hinder och konflikter i en film som engagerar oss. Och får oss att undra hur det ska gå. Att det finns en spänning som håller oss kvar. Trots att den här filmen bara är 40 sekunder lång så innehåller den faktiskt alla delar som en hel långfilm gör. Om vi lägger in dem i ett diagram så blir berättelsens uppbyggnad ännu tydligare. Anslaget i den här filmen var skylten i början. Den slår an tonen i filmen och ska fånga oss så att vi fortsätter att titta. Det bör även ge oss en bild av vad den ska handla om. Presentationen ligger i de följande tre bilderna. Både presentation av platsen, de viktigaste personerna och av konflikten. Presentationerna fortsätter in i fördjupningen. Fördjupningen följer sedan med att man förtydligar vart de har kommit. Det är nyårsfest. Konflikten fördjupas och blir tydligare. Den fortsätter in i upptrappningen. Upptrappningen är den större delen av filmen där pojkvännen röker. Blir mer och mer påverkad och tycker att flickvännen och världen blir allt för intima.
Konfliktlösningen ligger i scenen där han blir rädd för omgivningen och ramlar över balkongräcket. Och avtoningen är skylten med meddelandet från Folkhälsoinstitutet. En sammanfattning av filmen. I allt dramatiskt berättande använder man sig av de här delarna för att bygga upp historien. Det vill säga i nästan all film vi nås utav. Man kan också säga att alla dramatiska berättelser behöver en början, en mitten och ett slut. Tre akter med tydliga och dramatiska scener, så kallade vändpunkter, som klart åtskiljer delarna. Akt 1 beskriver ett grundtillstånd, förutsättningarna för dramat. Första vändpunkten är där dramat plötsligt tar av i en annan riktning. Akt 2 innehåller det egentliga dramat. Och andra vändpunkten är där vi börjar kunna ana lösningen av dramats konflikt. I akt 3 sker uppgörelsen och avslutningen. Men vilka är då delarna i det här minidramat? Ja, om man läser i böcker om hur man skriver manus så står det att akt 1 ska vara cirka en fjärdedel av filmens längd. Akt 2 ska vara halva filmen. Och akt 3 ska därmed vara den sista fjärdedelen. Om vi då helt enkelt spolar fram till en fjärdedel in i filmen så borde vi ju kunna se en vändpunkt där. Om den nu är berättad enligt de här reglerna. 10 sekunder in i filmen så kommer haschcigaretten in i bilden. Och 30 sekunder in i filmen får pojkvännen panikångest. Nu har vi verkligen gått in i detalj på den här filmen. Vi slutar med att kolla på den i full fart igen, utan kommentarer, för att se hur den fungerar med ljud till. Ljudet i en film anses av vissa vara viktigare än bilderna själva. Och därför lägger man i filmproduktion ner otroligt mycket arbete på att få precis den ljudbild man vill ha. Ljudet är ensamt viktigare än någon av de delar vi talade om i början, för att förmedla en stämning eller känsla till publiken. Be a man. Alldeles strax visar vi fler korta reklamfilmer. Närläs de här på samma sätt som vi gjorde med haschfilmen och undersök om de är uppbyggda på liknande sätt. Om de inte är det, kan det ju finnas en mening med detta. Försök att förstå hur filmskaparna kan ha tänkt. Och använd som alltid pausknapp och slow motion-funktion på videon.